Värmland och Dalsland. Nästa dag pratar jag med acka. Är det sant, det som Bataki säger? frågar jag. Det är sant, säger acka. Du får inte berätta för gåskaren, säger jag. Acka lovar att inte berätta. Jag är tyst och ledsen. Vi flyger in i Dalarna. Vi ser fjäll i norr. Vi flyger över elven, ropar vildgässen. Jag kommer alltid att vara liten och flyga med vildgässen, tänker jag. Vi är i Värmland, ropar vildgässen. I Värmland finns det många stora skogar. En stor älv som heter Klarälven rinner genom skogarna. Jag ser en kolmila och några stugor. I en kolmila gör man kol. Vildgässen landar och börjar äta. Jag hör skratt från skogen. Sju män går förbi. De har ryggsäckar och yxor med sig. Jag är glad att se människor. Männen vilar på stranden. De pratar mycket. Jag gömmer mig bakom en jordhög. Männen är från Värmland. Männen ska åka till Norrland i norra Sverige. De ska söka arbete där. Männen har arbetat på många olika platser i Sverige. En man pratar om sitt hem. Där är det vackert, säger mannen. Mitt hem är vackrare, säger en annan man. Mitt hem är vackrast, säger en tredje man. De sju männen är från olika platser i Värmland. Männen börjar bråka. Alla tycker att deras hem är vackrast. En gubbe går förbi. ”Vad bråkar ni om? Jag hörde skrik”, säger gubben. ”Är du finne?” frågar en av männen. En man som är från Finland brukar kallas för Finne. Ja, ”Det är jag”, säger gubben. ”Jag har hört att finnar är kloka”, säger mannen. ”Det stämmer”, säger finnen. ”Vi bråkar om vilken del av Värmland som är vackrast. Kan du hjälpa oss?” frågar en av männen. ”Jag ska försöka. Men först ska jag berätta en historia”, säger gubben. Förr var landet norr om sjön Vänern väldigt fult. Där fanns bara ödeberg och branta kullar. Det går inte att bo där. Landet söder om Vänen är väldigt fint. Det går bra att bo där. Det går bra att odla jorden. Det bor en man i söder. Mannen har sju söner. Sönerna är starka, men de bråkar mycket. De tävlar och vill vara bäst. Pappan vill inte att sönerna ska bråka. ”Jag ska se vem av er som är bäst”, säger pappan. Sönerna blir glada. ”Ja, det vill vi”, säger sönerna. Ni ska plöja den dåliga jorden norr om vänen. Sedan ska jag se vem som är bäst, säger pappan. Nästa dag går sönerna upp tidigt. De har hästar och plogar. Sönerna åker till vänen. Den äldsta sonen kör ner i vattnet med sin häst. Jag är inte rädd för en liten vattenpöl, säger han. De andra sönerna kör också ner i vattnet. Hästarna är stora, men de måste simma. Plogarna flyter på vattnet. Sönerna kommer över till andra sidan. Sönerna börjar ploga marken. Det är svårt att ploga marken. Alla sönerna gör sitt bästa. På kvällen kommer pappan. ”God kväll! Hur har det gått med arbetet?” frågar han. ”Det var svårt”, säger den äldste sonen. ”Vänd dig om. Se vad fint du har gjort”, säger pappan. Sonen vänder sig om och tittar. Han har gjort fina dalar med sjöar. De andra sönerna har också arbetat bra. Jag är nöjd med er alla. Nu går det att bo i landet norr om Vänen. Det finns sjöar att fiska i och dalar med bra jord. Vattenfallen hjälper kvarnar och sågar, säger pappan. Sönerna blir glada. ”Vem är bäst?” frågar sönerna. ”Ni har alla gjort ett lika gott arbete. Alla delar här är lika bra. Jag är stolt över er alla. Alla mina söner är lika bra”, säger pappan.